Då så, det har alltså blivit eftermiddag och morgonens uppdrag gick ju rätt bra. Vi orsakade stora skador på fiendens hamn. Fiendens avlastning av materiell stördes betydligt och vi bedömer att de förlorat en stor del bränsle och ammunition, vilket begränsar deras möjlighet till att agera offensivt inom de närmaste dagarna. Utöver detta har hamnens luftvärn skadats allvarligt. Detta innebär att Dubais milis, som är lojal med Iran, har drabbats av avsevärda förluster. Fienden har nu grävt ner sig runt Dubais internationella flygplats. Anledningen är uppenbar, de kommer vilja använda den här flygplatsen. Vi misstänker att de under eftermiddagen kommer vilja flyga in fler förnödenheter med transportflygplan. Begränsade underrättelser från Iran pekar på att en luftbro redan kan vara på väg. Vi har beslutat oss för att chansa och skickar iväg alla flygplan. Springfield F-5 och Colt MiG-21 kommer att agera jakteskort. Deras primära måltavla är fientliga jaktplan. När dessa är nedkämpade är deras främsta mål luftburna transportflygplan. A4-orna i Enfield 1 och Enfield 2 har som främsta mål fientliga transportflygplan både på marken och på luften. Under inga omständigheter får ni skada något på själva flygplatsen förutom transportflygplanen. Alla civila flygplan och byggnader måste förbli oskadda eftersom det här tillhör shejkdömet Dubai, som vi trots allt försöker hålla oss någorlunda väl med. Fienden har fortfarande inte fått in något luftvärn kring flygplatsen. Förväntar er därför bara motstånd från jaktplan och infanterifordon. Vägbas Dubai och vägbas Sharjah finns båda tillgängliga för de som önskar ladda om, men stanna inte i området allt för länge. När fienden förstår att vi är ute efter deras luftbro kommer de skicka alla tillgängliga styrkor för att försvara den. Slutligen så finns det också i hamnen 3 stycken robotbestyckade fartyg. Jag skulle inte flyga för nära dem om jag var ni. Frågor? Har vi någon hum om eventuellt motstånd? Motståndet består antagligen av jaktflygplan av typ F4 eller F5. Antagligen F4 eftersom F5 har kortare räckvidd. Ja. Och till antalet? Okänt. Men förvänta er att de skickar upp en grupp åtminstone. Så 3-4 stycken. Ja. Får man skada asfalten? Alltså du får ju skador som inte kan undvikas, kommer ju Dubai ha lite mer förståelse med. Det är ingen som kommer gnälla om asfalten har lite skador från en raket. Men ni kan inte slå ut startbanorna. Okej. Okay. Men vi ska vi slå ut jaktflygplanen och inte skjuta på marken, eller? Alltså så fort jaktflygplanen är nedkämpade så kan F5 och MiG-21 gå mot transportflygplanen. Tanken, om allt fungerar som det skall, så ska A4 inte ens märka att det har funnits jaktplan i området. Så F5 och MiG-21 startar först och Pagan vid Enfield agerar efter uppgjord plan. Ungefär detsamma som vi, fast de valde en extra gunpod i mitten. Jag trodde det blev 13. Ja, en till ett bil sticker. Jag tror att ytterligare en raketkapsel där är bättre för vår del. mina på Per, så jag tömmer de två yttersta först och sen tar jag den mittre sen när de är tomma. Jag väntar och ser vad vi möter först innan jag väljer vapen. Enfield 1 airborne. Bromsar. Full gas. Och släpp. Enfield 2 airborne. Klaffarna ute. Jag vet, jag har precis försökt fälla upp dem just nu, men det är lite sådär med kontrollen på det. Vi följer efter Enfieldet tills vidare, så får vi se hur bra deras navigation är. Enfield 2, vi är på väg in för att identifiera parkerade flygplan på flygplatsen. Vi håller lite avstånd så länge. Fullt du. Kvitterat, håll utkik efter plan som kan landa under tiden. Jag är visuellt på ett plan som verkar taxa, ett plan som verkar landa. Bekräftat, 3 parkerade transportflygplan på själva flygplatsen. Standby. Enfield 2, spaningsrapport. 1 transportplan landar just nu, 1 taxar, 3 är parkerade på flygplatsen. Ska vi attackera eller? Eller ska jag låta det till de andra? Och så har jag inte fixat mina raketer, det får vara det där. Ja, jag tillämpar Colt. Kan du ta det med kanoner så kanske det går, men annars spar dina jaktrobotar. Jag drar kanon och anfaller. Jag glömde master arm så jag får skjuta på nästa. Den här glömde, den flyger jäkligt långsamt. Ja, det hade jag också glömt. Jag går med ända mot de parkerade planen. Bryt formeringen och anfall fritt. Skadskjutet. Ja, jag fick en på vägen in och en på vägen ut. Låter bra. Jag har visuellt på ett lågflygande transportplan som är på väg att landa. Jag ska se om jag kan ta det med raketerna. Kill med attackraketer, jag säger nog det. någon av er som flyger längs med banan just nu? Ingen från en till ett. Kan vara en från Enfield. Vi opererar över flygplatsen just nu, men vi är snart slut på ammunition, så jag rapporterar in när vi lämnar området. FX Winchester Arak. Enfield 1 börjar ge sig på flygplatsen. Vi kommer österifrån. Var du som anföll med Akan nyss? Så är det, ja. Jag kan lika gärna spendera lite Akan också. Jag har siktat ytterligare ett transportplan på landningsvarvet. Jag går in mot det flygplanet och anfaller med Akan. Winchester, Akan. Springfield, ja. 3 här. Jag har F4 på radarvarnaren ut över vattnet. Colt MiG här. Hur står du till med automatkanonammunition? Jag har fullt med Akan, men om A4 är på väg in här så kanske vi ska passa på att landa och ombeväpna. Ja, jag tänkte också det. Så vi går mot vägbas Sharjah och så laddar vi om attackraketer så länge. Så att vi kan göra ett pass till och sen sticka lagom tills dess att fiendens mottagningskommitté dyker upp. Jag befinner mig norr om flygplatsen just nu på 7000 på väg in mot flygplatsen nu. Vad är status på Enfield 2? Enfield 2 rör sig mot vägbas Sharjah för att ladda om attackraketer. Så vi är på väg ut ur målområdet. Målet är ert. Tack för det. Final Sharjah vägbas. Någon fråga för man om man hade. Ja, det var taget bra. Kör du på marken vägbas Sharjah? Yes, de har rapporterat in att det inte verkar finnas så mycket fientligt flyg Vad fan är det där som vi har rakt framför oss då? Jag vet inte vad vi har rakt framför oss, men det ser ut som en MiG-21. Jag tror den är femma. Ja, det kan det också vara, men vi får se hur fan han landar. Kanske borde landa på andra körfältet. Jag hoppas han står på bromsarna, för det här kan gå fel. Åh nej! Fan också! Det är double delta igen. Tacka fan för bromsskärmen, säger jag ju bara. Springfield, det är högertrafik här i landet. Det kommer fler F5-or. Det känns säkrast, eller hur? Okej, okej. Visuellt på uppställda fordon i hamnen och en massa rök kring hamnen, men inte så mycket mer än så i området. Det exploderar runt mig här nu. Vägbas Dubai, jag sprängt. Vägbas Dubai verkar vara under angrepp från artilleri just nu. Jag repeterar, vägbas Dubai är stängd för trafik, är under artillerianfall. Colt MiG-21. Vad säger du, ska vi köra en one pass? Är det någon som har visuellt på artilleri eller? Men det var från långt avstånd och det finns fortfarande rätt mycket luftvärn kring hamnen. Men de borde vara rätt lätta att se. Så håll, om man ankommer med från hög höjd med attackraketer och sen sticker direkt, så borde luftvärnet inte ha tid att reagera. Ja, Enfield 1-1 har faktiskt visuellt på skjutande artilleri på ön precis in till land. Delen av hamnen står uppradad i 4 grupper. Jag går in för dem med mina raketer, så får jag något att göra också. Kvitteras. Se till om du anser att det behövs en uppföljande attack, så står Enfield 2 redo. Är du på klarhet nu, shooter? Ja, du är mig du följer efter. Men vi ska vara i standby ifall de behöver ett till anfall. Ja, varsågoda, gå in nu. Jag kommer inte kunna sluta allihopa. Jag uppfattar att vi går in, kör one pass, sen håller vi oss hemåt. Erik, har du koll på vart artilleriet är någonstans? Jag har inte ens koll på var du är någonstans. I hamnen så finns det en liten halvö med 2 rykande bränder. och den är till höger om halvön som har en rykande brand. Och i mitten mellan de båda halvöarna finns det en torrdocka med två cementkajer. Ser du dem? Jag ser cementkajen. Till höger om cementkajen så står det en lång rad uppradade... Springfield 1, hur ser det ut? Kan vi åka tillbaka till hemmaplattan i barraget med soppan? Jag ser artilleriet. Det är one pass, whole ass som gäller. Enfield 1, Enfield 1, say status. Springfield 1 kan sticka hem, vi ser inget flyg in. Om ni har ont om bränsle, stick hem innan idag och fick upp mer saker. Röder rätt, vi åker hem och vi finns på standby ifrån vi behöver oss. Get them, bitch.